Hej och välkomna till Jalla Almedalen. Jag heter Asper Vanes och här med mig står två gäster. Henrik Dider, han är HR-direktör på Scandic Hotel och Caroline Frank, hon är COO på O'Learys. Hej! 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 Vi börjar med dig Caroline. Vad betyder COO och kan du berätta mer om dig själv? Ja, Caroline Frank heter jag. COO tycker jag är ett krångligt ord. Jag skulle nog mer säga att jag är operativ chef i vår kedja. Och vad gör en operativ chef? Jag jobbar som ansvarig över 130 restauranger i 13 länder. Så att jag påverkar väldigt många människors vardag. Och du Henrik, vem är du och vad sysslar du med? Ja, jag jobbar som HR-chef, då, personalchef på Scandic Hotels i Sverige. 84 olika platser runt om i landet har vi hotell på. Och mitt jobb består i att försöka hjälpa våra chefer att attrahera rätt medarbetare, rekrytera rätt medarbetare och utbilda och utveckla de som finns hos oss. Hur är det att jobba på Nordens största hotellkedja och hur många anställda har du ansvar för? Ja, det är superkul för det går väldigt bra och vi växer och växer och växer. Och vi anställer idag ungefär 2000 personer om året bara i Sverige. Så vi brukar säga att vi har 2000 möjligheter till jobb och utveckling i Sveriges hetaste bransch för den som har rätt inställning och rätt vilja. Och Caroline, kan du berätta mer om O'Learys? Ja, O'Learys är ju en franchise-kedja så vi driver inga egna restauranger. Vi har vårt ursprung i Boston i USA men grundades i Sverige. Det är ett svenskt bolag. Och som sagt, som jag sa tidigare, vi finns i 13 länder idag. Vi är ju inte bara restaurang, utan vi är ju mer som en mötesplats. Vi har bowling, vi har eventcenter, vi har massa aktiviteter. Så vi ser ju mer som en hel besöksnäring ihop med er inom hotellen. Henrik, hur ser hotellbranschen ut i stort? Saknas det personal inom några yrken? Det saknas massor med personal i hotellbranschen. Det är en av de branscherna som växer mest i Sverige och i Norden idag. Men det finns alldeles för få 18-åriga svenskar och det finns alldeles för få unga människor som vill utbilda sig till de jobben som finns i vår bransch. Så för den som älskar service, gillar att vara med människor och är snabb i fötterna och har nära till skrattet så finns det massor med möjligheter hos oss och hos våra konkurrenter också såklart. Och Caroline, om vi pratar om restaurangbranschen, hur ser din ut? Finns det bristyrken här också? Absolut, det gör det, tyvärr. Alltså, matintresset i Sverige är ju enormt. Folk har större köpkraft idag. Vi vanliga människor är ju ute och äter mer idag. Vi går också, som jag sa, vi är ute på hotell mer, vi nyttjar den här typen av tjänster. Kockar, alltså det finns ju många jobb inom just specifikt restaurang. Men det vi ser, den absolut största bristen är på kockar. Henrik, går det att jobba i hotellbranschen om man inte kan svenska eller har tidigare erfarenhet? Ja, det går. Förutsatt att man verkligen gillar att jobba med människor och gillar att ge människor god service. Och ha nära till skrattet och gärna ha något yrke med sig från ett annat land. Till exempel som kock eller som housekeeper eller vad det nu kan vara för någonting. Technician motsvarande. Då finns det massor med möjligheter att göra det via utbildningsprogram, snabbspår för kockar. Både vi och O'Learys och Lernia och Arbetsförmedlingen jobbar ju på olika sätt ihop för att skapa program som gör att det går att komma in i branschen för att den har jättestora behov av människor. Hur får man jobb på Scandic Hotel? Man söker. Vi har ett platstorg där det finns massor med jobb lediga. Eller så går man till närmaste hotell och visar vem man är och säger att jag är nästa stjärna. Även om svenskan inte är perfekt så ska man gå dit och visa sig. För det är så det händer. Då får man ett extra jobb sannolikt. Och då är det vägen in att lära sig både kanske svenska och också hantverket. Och då kan man jobba på våra 280 hotell tills man går i pension, om man vill det. Caroline, jag ska ställa samma fråga till dig. Och jag ska säga, hur får man jobb på restaurang och på O'Learys? Ja, alltså vi jobbar ju precis som ni här på Scandic väldigt mycket med engagemang och attityd. Man behöver inte ha några formella utbildningar. Å ena sidan så har vi ju vår plattform på vår hemsida där man kan söka. Men precis samma här, det är en servicebransch. Närmsta restaurang, gå in, presentera dig själv.
Det jag även vill nämna är att vi har ju ett unikt samarbete just nu ihop med Lernia, där vi har ett pilotprogram som vi testar, där man under 40 veckor går en utbildning. Man kan ha läst SFI innan eller kombinera det med en SFI. Så att man läser 40 veckor på skolan. Man blir inte kock på det, men man blir väldigt, väldigt väl en restaurangbiträde. Du jobbar med våra recept. Den är helt olerifierad skolan. Du har 20 veckor i skola och 20 veckor på restaurang. Efter de här 20 veckorna är du garanterad jobb på en restaurang. Men allting bygger ju på ditt eget driv, engagemang och att du har rätt attityd, så utbildar vi på plats. Stort tack för att ni kom och fortsatt trevlig Almedalsveckan önskar jag er. Tack själv för att vi fick komma. Tack så hemskt mycket för att vi fick komma. Jättetrevligt. Tack för att ni tittade i Jalla Almedalen. Vi ses.